Du behöver inte gå till flera olika ställen för att få tillgång till bibliotekets resurser. Du kan gå till ett enda ställe, Samman. Samman är ett sökgränssnitt där du enkelt söker bland de olika resurserna som biblioteket har att erbjuda. Du hittar till exempel vetenskapliga artiklar, rapporter, e-böcker och böckerna som står på bibliotekets hyllor. Allt är ett enkelt och överskådligt gränssnitt. Samman är det perfekta stället om du bara vill hitta en vetenskaplig artikel eller börja undersöka ett visst ämne. Och det mesta som du hittar i Samman får du dessutom fram i fulltext direkt på skärmen så att du till exempel kan skriva ut det hemma. Låt mig ta ett exempel. Säg att vi är ute efter förskolepedagogik, en vetenskaplig artikel i det ämnet. Och vi vill ha den i sin helhet och vill få upp den i fulltext på skärmen och kunna skriva ut den. Vi söker på begreppet preschool education, som ju är förskolepedagogik på engelska. Vi skriver in det i sökrutan och trycker på sök. Ute till vänster kan du avgränsa din sökning. Eftersom vi var ute efter en vetenskaplig artikel så klickar vi i boxen till vänster om där det står artiklar från vetenskapligt granskade publikationer. Och vi vill ha den i sin helhet. Och då klickar vi till vänster om där det står endast fulltext. Och då uppdateras resultatet. Säg att vi är intresserade av den här artikeln, Looking for Theory in Preschool Education. Då klickar vi på titeln. Och vi länkas vidare till en mellanstation där vi kan klicka på någon av fulltextlänkarna. Jag väljer den som är längst upp och vi får upp artikeln i sin helhet på skärmen och kan skriva ut den genom att klicka på print. Och om du gör det här hemifrån så måste du välja logga in först. Och det här är egentligen bara början. Det finns nästan ingenting i sökväg som du inte kan göra i Samman. Det är ett fantastiskt verktyg. Men du berättar om en annan film.